Och jag kommer från något som heter freds och utvecklingsforskning. Jag är då samhällsvetare. Och inom freds och utvecklingsforskning så studerar vi en rad olika frågor Och bland annat internationella överenskommelser och hur de slår ut. FN som en global aktör, och de här andra stora aktörerna inom energi världen. Men vi är också då intresserade av att se hur ser detta ut nerifrån och upp och det är det då som är kanske utvecklingsforskningens speciella fokus. Och i detta fallet översatt till Chloe och Västra Götaland så kommer vi då hem till de boende i miljonprogramsområdena. När vi började diskutera det här projektet så blev vi ju intresserade av att se hur engagerade är de boende? Vad vet de om svensk energieffektivitet och den här policyn? Vad vet de om isolerade hus och hur mycket el de använder? Vad kostar det när man trycker på ljusknappen? Och så vidare, och så vidare. Eh, ja, jag kan väl säga att den första eh, studien av de kommunala bostadsbolagen och andra här i Västra Götaland, gav ju inte väldigt mycket. Det här kan jag säga, det är ju inte en het fråga. Eh, och, um, frågan var då varför det inte är det. Det här är ju då uppenbart ett hinder mot att policyn genomförs. Att de boende inte är engagerade och inte har en aktiv relation till frågan överhuvudtaget. Um, jag fann också då att det fanns uh, uh, två positioner uh, inom kåren finns här representerade delvis. Äh, en är att äh, hus som är dåliga på att hålla värmen och där de boende då använder mycket hushållsel eller andra värmekällor. Äh, det är dålig kvalitet och det kan man bygga bort. Alltså man kan bygga bort mycket av, av värme för att värma upp den enskilda bostaden så att man inte behöver Sätta på extra element och så vidare. Sen när det kommer till hushållsel och alla olika apparater, vattenkokare och hårfläktar och sånt där så använder folk dem som de vill, lite grann oavsett vad det kostar. För att man uppfattar att ja, man behöver ju detta, helt enkelt. De personerna och den typen av förbrukning det kan man ju då eh, närma sig. Här, ja, men här, hur, är det bra? Hur mycket el får det vara? Hur mycket ska vi använda? Eh, våra resurser är eh, ändliga. Och, eh, vi ser ju då också att antal apparater som var och en av oss har som behöver el, de ökar. Ju, och de verkar ju se inte ut heller liksom, och kommit till en nivå där de stagnerar. Utan det är det här, personliga ökar ju hela tiden. Så Där kan man kanske då, eh, diskutera liksom, om det finns någon etisk nivå eller om det blir för dyrt. Ska man reglera med priser och så. Men det är liksom två positioner som man har. Antingen så ser man till eh, att ha bostäder som är bra och där man inte behöver engagera de boende eller så går man då på att ha en dialog med dem. Eh, i de kommunala bostadsbolagen så finns det en hel del eh, försök med individuell mätning. Eh, och de ser då lite olika ut. De olika bolagen har lite olika egna saker för sig. Eh, och vi fann då att eh, de här tre som har nämnts tidigare, Brogården, eh, Gårdstensbostäder och eh, Stadsgården, de har då arbetat lite grann mer aktivt med detta. Jag tittade runt igen för att se vad som fanns. Och om man googlar på det här ämnet idag så dyker det upp en hel del kommunala bostadsbolag runt om i Sverige som säger att de har en politik eller att de har en ambition. Däremot när man då ser hur de jobbar med de boende så blir det lite svagare resultat. Man försöker... Få dem att kanske läsa på displayer i husen och följa sin egen förbrukning så att folk ska förstå om de använder lite eller mycket. Och så sätter man en standard för vad som är ett genomsnitt och vad som till exempel då ingår i hyran, vad man inte behöver betala för. Och här har jag då eh, satt upp vad Gårdstens på städer säger. De säger då på sin hemsida att eh, hur lägenheten ska vara uppvärmd till 21 grader. Det ingår i hyran. Är man sparsam får man pengar tillbaka. Slösar man så får man betala lite mer. De har också ett system som de organiserar för individuell mätning. Och där kan man då följa i 15 dagars perioder online vad som händer. Det här har de installerat i nästan alla lägenheter och De har också ordnat med fokusgrupper och försökt upplysa om hur detta funkar och se hur många som de facto då går in och ser på sin förbrukning. och som är intresserade av detta. Det finns ett visst intresse, inte så stort. nu vet jag inte om det är någon från Gårdstensbostäder här som Nej. har någon mer information i ämnet. Nej. Men man kan väl säga att väl Bland de boende är inte detta en het fråga. Om man då följer sin förbrukning en vecka så tenderar ju nästa vecka att se likadan ut, och nästa vecka igen. Så så det är ju inte likadan ju Nyhetsvärdet eh, är inte så stort, utan det är lite kul de första dagarna och sen vet man ungefär var man ligger. Om det inte är så då att man har en eh, aktiv strategi att nu ska jag verkligen sänka mig här jättemycket och se hur det går. Då kanske. Och, eh, Eh, Gårdstensbostäder säger också då att de har minskat förbrukningen av vatten. och mäter alltså även förbrukningen av vatten och det är ganska vanligt att man gör det eh, bland de som mäter överhuvudtaget. Eh, de har också en tumregel här att det ska minska en kubikmeter vatten per, eh, och 25 eh, kilowattimmar per kvadratmeter. Och de har också redovisat hur det har sjunkit. och det skulle jag vilja säga att Där man mäter och där man har fått igång detta i någon sån här skala så ser man positiva effekter. Det gör man faktiskt. Men vi ville gärna veta lite mer än vad man kan få ut av att titta på hemsidor och ringa runt. Så Förra sommaren så hade vi en student som gick omkring och ställde frågor. Jag tyckte jag såg henne här inne. Där är hon. Hej! Johanna heter hon. Celine. hon vi utformade då frågor för att ta tempen. Alltså det här är en miniundersökning, en pilotstudie. Och den finns möjlighet att skala upp och göra en mer solid studie för att få en riktigt bra uppfattning om, om läget på det här. Men eh, hur som helst, vi lyckades ändå, eh, med hjälp av Johanna eh, ställa frågor till 61 personer i, varav eh, 26 i Brogården, eh, 22 i Gårdsten och eh, 13 i Stadsskogen. Så, man kanske ska säga någonting om Stadsskogen. Stadsskogen är inte ett... ett Eh, mångmiljöprogramsområde utan ett nybyggt område i Alingsås som då har en helt annan standard och där de boendekostnaderna är helt andra än i Gårdsten och i Brogården. Så att det, är, det är ett annat område, men vi ville på den här korta tiden ändå försöka också få ett intryck från ett sånt nybyggt och kan man säga eh, område med hög boendestandard. Eh, metoden var att knacka dörr, alltså ganska slumpmässigt vem som var hemma. Sen var det också då, eh, upp till var och en om de ville svara på frågorna eller inte. Alltså väldigt slumpmässigt. Eh, Johanna hade med sig standardiserade frågor och sen så också eh, tog hon upp kommentarer eh, på dem. Eh, I en hel del fall så förstod inte de som öppnade dörren vad det handlade om. Det kan bero på en mängd olika faktorer, men inte minst språket. De kanske inte förstår svenska. Och sen är då hur man ställer frågorna. Så i något fall så fick de översättas, frågorna. Och ibland så var det bara att ställa in. Det gick inte överhuvudtaget att prata. Frågor som ställdes då, det var Eh, Familjens bakgrund, ekonomiska sammanhang, är de engagerade i miljön eh, Har de kunnat påverka sin boendesituation? Och till det här eh, kommer ju då att de här alla eh, lägenheter är renoverade. så att En del hade åtminstone möjligheten att vara med både innan det renoverades och efter. och egentligen var det ju detta vi ville Studera. Vi ville se liksom vad man tyckte om, om den renoverade lägenheten och framförallt ur energieffektiviseringssynpunkt. Är det attraktivt att bo i en sån energilägenhet? Vad tycker man om det? Ja, har de kunnat påverka val av saker i lägenheten i samband med renoveringen? Är du nöjd med informationen som du har fått i samband med renoveringen? Och hur ofta försöker du minska din energianvändning i en rad olika situationer? Då? När det gäller den första frågan om ekonomi och bakgrund så är den förstås väsentlig för personers attityder till exempel om man har gott om pengar. Vi vet ju att medelklassen konsumerar betydligt mycket mer för att de har mycket mer pengar än de som inte har så höga inkomster som till exempel boende i Gårdsten där medelinkomsten idag kanske ligger dryga 130 000. Vi tittade på siffror för ett tag sen, men jag har inte den exakta siffran. Men alltså, Eh, medelinkomsterna eh, i eh, Gårdsten är ju mycket låga och det är klart, det säger ju en del då om eh, ens konsumtionsmönster och kanske hur man håller reda på de pengar man har. Eh, bakgrund, eh, jag var inne på att en del pratar inte svenska, en del kan inte ta till sig information. Eh, och det är ju så, och det är verkligen också eh, olika hur mycket man har gått i skola. Och om man då tar ett sådant område som Stadsskogen och Gårdsten så faller ju det ut helt olika. Och vi har ju även då eh, Brogården som ser igen olika ut. Eh, några slutsatser. Vi har då väldigt tentativa slutsatser ska vi säga, för att det här är en mindre studie. Vi har tittat på de svaren som vi fick in i relation till någonting som heter SOM-institutets -unders SOM undersökningar. De gör flera undersökningar, de gör ett på västra Sverige och de gör ett nationellt också. Så vi har liksom korsat där och tittat där. Och i den, i korsningen däremellan då, så har vi kommit fram till följande slutsatser. Att för att man ska överhuvudtaget få till stånd en, ett intresse för energieffektivisering och att man förbrukar mindre eh, hushållsel i sin lägenhet så är alltså kontakten mellan boende och hyresvärden väldigt viktig. Väldigt viktig. Och det går ju då också tillbaka till den här medborgardialogen som vi ju har institutionaliserat eh, i Sverige, men som ju inte heller kanske alltid eh, är så aktiv och levande. Eh, sen är det ju viktigt att identifiera vad hyresgästerna önskar sig. Alltså, en del eh, tycker ju att 21 grader är väldigt kallt. Och det kan ju vara så att Man vill eh, ha det varmare i vissa rum. Badrummet kanske man vill ha varmare än sovrummet. Alltså man vill ha lite olika. Eh, har man eh, bott utomlands kanske man har skaffat sig andra vanor som man tycker är bra, som man vill ha. Och så vidare. Eh, det är viktigt att ta reda på innan man gör en, en, någon slags policy. Eh, vi såg också då att eh, de som bor i de här eh, lågenergilägenheterna eh, de är, tänker på energi. De tänker på att de ska använda mindre. Det liksom är en del av konceptet. Och, eh, men Det är inte alltid så att man är så miljömedveten, men man får in det. här än slags, vi kan kalla det för sparbeteende eller låganvändningsbeteende. Medelgöteborgaren, i snitt då, som bor i lägenhet han har egentligen ett högre miljöintresse jämfört med dem som vi har pratat med. Men Vi har då inte heller pratat med så många, men det är faktiskt ett, ett, någonting som kom fram av den här studien. Sen är det ju förstås och det ska man alltid ha med sig, att man kan säga en sak och sen kan man göra en annan. sak. Men Man kan tro att man också gör det man säger. Men här finns ju alltså en diskrepans som vi alltid har att göra med. när det gäller människor. Hur som helst så säger de då att de är väldigt nöjda. Och Det säger de tvärsöver, faktiskt. De är mycket nöjda eller nöjda. Det kan man ju då också bli lite fundersam över. För vi ska komma in lite sen på kritiska synpunkter. Det finns kritiska synpunkter av alla möjliga slag, men de uppfattar att de är nöjda och då som samhällsvetare så tänker man. Jaha, är detta sant? Har de svarat uppriktigt eller vem tror de? Kanske frågar, tror de att det är hyresvärden som är ute och gör någon koll? Alltså vad är pålitligheten i den här undersökningen? Hur bra, hur nära har vi möjlighet att komma verkligheten med det här snabba eh, nedslaget eh, i bostadsområdena? Det är sånt där som vi alltid bär med oss och som vi kallar för källkritik då. Eh, men eh, så ser det ut i alla fall. Vi har några eh, mer eh, slutsatser. Att hyresgästerna är positiva till bostadsområdets karaktär. Det är klart det är nyrenoverat, och man tycker att det ser trevligt ut, bra färgval och så vidare. Eh, Och Då eh, är deras eh, beteende där också då kopplat till det mera miljövänligt. Eh, för att de använder, de boende då, i de här tre bostadsområdena, alltså mindre uppvärmning. Möjligtvis eh, kan detta då bero på... Eh, uh, uh, uh. Ja, Nej, men de kan tycka att det är kallt, men de använder mindre eh, uppvärmning. Eh, det kom fram. Och eh, ganska många då, när vi tittade på andra faktorer, miljöbeteendet som bilkörning och så vidare, 40 saknar bil. Så att De har ju inte en stor eh, miljöbelastning på grund av det. Så det, det är det som kommer in här, att deras beteende kan vara mera miljövänligt helt enkelt för att de har så låga inkomster. Mm, just det. Eh, sen kommer det några kommentarer. att De hade gärna velat veta mer om vad passivhus är, för någonting. att de inte riktigt förstår. detta. Eh, att Vi har fått ta reda på väldigt mycket själva. Eh, det finns liksom inte någon information. Att ta till sig. att eh, ta Bostadsbolaget de körde bara på. Vi kände oss överkörda. Eh, renoveringen var slarvig. Ja, vi har några andra negativa också. så det fanns ju med. Eh, och Sen ska man förstås ha med sig också att det är ju inte alla som är så intresserade av att sänka sin elförbrukning. Man ska ju inte tro att det sitter i generna. Eh, så vi har några punkter för diskussion. Eh, och det är då, hur uppfattar bolagen sitt eh, uppdrag kring energieffektivisering gentemot hyresgästerna? Vad har man för linje och strategi? Eh, och är det så då att om man, hyres, fastighetsägaren och bolagen får en bättre ekonomi, gynnar det hyresgästen? På något sätt? Finns det liksom kanaler där för sådana saker? Och sen då att alla program passar inte de olika unika familjerna och deras behov. Boende som är intresserade av att ha en grönare livsstil de vill gärna kunna då ha återvinning, eh, cykelbanor, närhet till kollektivtrafik men också kunna välja kanske, eh, mer så att säga, eh, ekologiska material in i lägenheten. Eh, en annan fråga för diskussion är ju då evakuering vid renovering. En stor, en viktig fråga. Eh, vi pratade eh, i ett annat sammanhang om att hyreshöjningarna blev väldigt kännbara. Att en hel del fick ner sig till mindre bostäder. Eh, och samtidigt då Familjer med god ekonomi vill ha möjlighet till ett större urval av eh, olika typer av lägenheter men också kunna välja material och så vidare. Eh, Många vill också kunna göra en boendekarriär i stadsdelen. Det är sådana här allmänna diskussionspunkter som kom upp apropå detta. Ja, det finns ju, som Ulva nämnde inledningsvis, en massa olika aktörer som deltar i den här omställningen. Och jag har då sammanfattat dem som även direkt har bäring på de boende men också hur man ska lyckas med en sån här omställning och genomförandet. För att vi tycker då att det går ganska långsamt. Och Här finns en hel del synergier som man skulle kunna göra som fortfarande inte har genomförts. Och På de kommunala nivåerna är det förstås de här. Eh, och ju fler aktörer i olika sfärer som drar åt samma håll eh, desto snabbare eh, får man resultat. Eh, ja. Medborgardialogen skulle jag vilja säga är väldigt viktig. Och Sen har vi då, eh, lärande, förändring och även ett värdeskapande i de relationerna som kan skapas kring det här. Uh, ja. jag tror att det är bra så. Mm. Ja, Tack ska ni ha. Det nå. var många spännande saker där, Marie. Tack. Ska vi se om vi har några publikfrågor på boendedelen? Just en kommentar och en fråga. Um, du namnade individuell Individual mm -hmm. och uh, Jag var på en konferens i Dublin förra veckan i min hemstad om Energy Poverty. Mm -hmm. och det här är en stor grej i, på Irland, i England och i östra Europa. Miljontals folk har inte råd att uh, varma sitt hus. Och, uh, man hörde också att även i Bulgarien leder det till stora proteströrelser. Men jag sa till folk att uh, problemet finns inte i Sverige på grund av att man har inte har individuell mätning och att eh, uppvärmning ingår i hyran. Mm. Folk kunde inte tro på det. De hade inte hört tal om denna koncept. Så Jag skulle inte ge bort detta i Sverige eftersom... jag tror att de, Ni har problem med att folk i med varma. men de har mycket större problem när folk kan inte kan uppvärma sina mm. fastigheter. Mm. Sverige är ett av de få länder där man inte kan hyra en bostad utan värme. Det är hur det borde vara. Ja visst ja, men alltså, Sverige är unikt på det. Så att så är det. Ja, och bara för att kommentera där ytterligare. I Europa så är ju nästan all energiuppvärmning eh, privatiserad. Ligger inte inom någon kommunal sektor eller offentlig sektor att hantera tillsammans med kommunala bostadsbolag. Utan Såväl bo fastighetsbolagen såväl som energileverantörerna är privata. Eh, vi har mycket gasleverantörer från Ryssland, till exempel. Eh, och Det är ganska kostsam energi Eh, på den marknaden. Vi har ett eh, väldigt lyxigt, eh, lyxig situation i Norden. Och, eller ja, i Sverige. Där kommunerna bör vara väldigt eh, eh, rädda om sina energibolag som ännu inte är utsålda. Och sen så, alltså vi vill ju liksom koppla upp Svenska energimarknaden mot Europamarknaden. Och, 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 uh, I den processen kommer utjämningar att ske. Men det återstår mycket där framöver. så är många osäkra faktorer som vi inte vet om hur det kommer att bli än. Men att det är en skillnad mellan Europa och Sverige, det är väldigt klart. Mm. Om man har individuell mätning och folk måste betala för sin uppvärmning de kan välja att inte betala. Om de har inte råd, så de, de fryser de. Ja, eh, I de här exemplen som vi har tittat på här kring Göteborg så får de då eh, 21 grader i lägenheten och vatten si och så. Och sen använder de mer, får de betala. och Använder de mindre ska de få poäng tillbaka. Och om de då använder mer och inte betalar sin räkning överhuvudtaget då är det förstås den vanliga processen att de förlorar sin bostad. Hans Ek, jag vill bara kommentera detta. Det är stor skillnad på Sverige och andra länder i Europa och i världen. Överhuvudtaget. Jag jobbade med energisnåla projekt i Tyskland på 1980-talet. Genom bara att bara svensk bygga svenska hus i Tyskland så behövde man bara fjärdedelen så mycket energi för uppvärmning. Så att uppvärmningsfrågan är en mycket, mycket större fråga i andra länder. Så kostnaden för uppvärmning hos oss är väldigt liten. Bygger vi sen energisnåla hus som passivhus är det nästan omöjligt att mäta den lilla mängd värmen som går åt. Mm. Ja. Du, talade, du blandade lite, tyckte jag, miljö... Medveten och energimedveten. Energi mm. och miljö är ju två ganska skilda saker mm. egentligen, även om det finns kopplingar. Mm. Eh, men eh, jag frågar det här du talar om hushållsel. Mm. Eh, där har du någon form av split incentives, incentives att fastighetsägaren, husägaren står för huvuddelen av de utrustningar som drar ganska mycket energi. Kyl och frys och spis och en hel del belysning och så vidare. Eh, hur löser man detta? Hur får man en fastighetsägare att sätta in elsnåla apparater för att hyresgästen ska få lägre elkostnader? Och hur, vad vinner fastighetsägaren? på Det ja, det är ju en knivig fråga. för att Fastighetsägare brukar först och främst fokusera på den ekonomiska aspekten. och När det är lönsamt då trillar pengar ner. Så jag, kan väl, jag har inte någon rekommendation mer än de här andra. Policy och att det är värdeskapande och så vidare på lång sikt att ha vitvaror som drar mindre och kanske göra ett nummer av detta. Att man har bytt ut allting och är bäst i klassen på det. Jag tror överhuvudtaget när det gäller kommuner att det Lite så här Kompetens, och att vilja vara bäst i klassen och visa framfötterna inom miljöfrågor överhuvudtaget. Ja, det är ett sätt att bygga på sitt varumärke. som sagt. Och jag hoppas att allt fler gör det. Ja. Ingmar Jordgren, jag kommer från Alingsås. Vi hade ett sånt här exempel för en månad sen, för vi har några radhus. Uppe i uppe där man hade direktverkande el. En, en familj då som inte hade pengar, Och så stängde de av sin värme när de gick ut. Det var en sanitär olägenhet. Så så tänker jag så här. Vi bygger ju faktiskt hus för inomhusklimatet, för vi ska kunna bo och leva. Det gäller liksom att vara rädd om det och att göra ett robust skal så vi inte behöver göra åt så mycket. Så Värmen tror jag är jätteviktig att den ingår i hyran. Mm. Jo, mm. mm. oh, absolut. Mm. Ja, jag skulle kunna prata i timmar om individuell mätning, men jag ska inte göra det. Jag ska bara säga så här. Att alla, mer än halva Sveriges befolkning, bor i småhus. Och har individuell mätning. De få projekten där det finns individuell mätning i hyreshus, de utvärderar vi i kvadrat och i kubik. Man kanske skulle utvärdera dem mer än hälften av den svenska befolkningen den som har individuell mätning. och se hur de använder Det Absolut. Mm. det är ju jättespännande med vad som händer i villasektorn på precis de här sakerna som Chloe projektet nu har tittat på i miljonprogramshusen. Så just villasektorn finns det ju många frågor och... och Också titta på. Absolut. Fortsatt forskning. Ja, men på. Villaägarna de utvärderar ju sig själva när de läser sin elräkning. Och en del är ju läser noggrant, och en del... Ja, tack för det, Marie. Nu tiden rinner iväg.